car. Ja, 75 meters back. Fordon någonstans, så du har inte jättenära. Det är en jeep som kommer rakt mot klasse. Two, regroup. What? Grid 055106. Standing by. Jag ser bilen. Ta ut den jäveln då. Däcken nere. Sancho, jag tror du är närmast klasse. Jobbar mig dit. Jag är på väg till klasse också. 4, fall back. Han kanske inte såg oss, vi är ju trots allt buskiga. Jag kommer upp i klassen nu. Hur går det, klasse? Fan! Jag, rally up. Jag såg inget, jag plötsligt var jag överkörd. Fan, vad det? Det måste ha varit en drömmel, hans bil är där borta, men jag ser inte vart han är. Ta och springer dit. Ja, fan vad ska få. Helikopterplatta. Ta den. Går jag. Klart jag vill. Ja. Bra hastighet där egentligen. Jag försöker line upp den lite. Jaha, men de gör ju en buske, alla skjuter. Nej, det, ja, det är sant. Det, jag är en gräsmatta. En NATO-gräsmatta. Ja. Vad var det för civil som gjorde roadkill av oss förut? Alltså, grejen med den här civila som gjorde roadkill, det var jag och jag såg att... jag trodde det var en busk. Så det var jättebra jobbat, det var vad jag säger. Det är liksom, hade det varit en AI så hade han ju kört förbi dig, för då hade han ju liksom en grej. Men jag trodde bara det var gräsmatta. Så, ja, det var maximal otur, bara helt jag var inte alls på väg till det. Ja, det är otroligt.